äta annars. Nej, han vet inte. Han kan ju säga att det är allt för mycket. Ja, men det finns saker att ge. Men det är... Det är gott för skatten. Här är färsk lösning. Det har ingen telefon. Det går rörst. Det gör också fel. Det är en stor bäck, klocka. Han går 20 så här. Sist det var bra. Tror du det här är ett annars? Full av röda. Får det ont i magen? Jag är inte bara det. Det går nu... Det är nästan att vi borde hjärtrytmen. Nej, fredspris. Yeah. Det är NATO nästa som får fredspris. Tack med det. Det går att samla som fredspris för att hålla fred med sig själv. Det är där de har fått fredspris, att de hyr en jävla på Koranen. Det är en annan bok. Det är bara avsiktligt.
Nej. Ja. Det var om. Och så Stefan ser det som idlös. Var det då? Det är underbart. Det är ett stycke.
pas de Dieu, ce sont pour nous, c'est pour nous. Christ, bien. Comment tu l'aimes? Mon style normal. Est-ce qu'on peut y vivre? Elle est une femme, elle est une grand-mère, elle trouve que c'est un peu comme ça. Ouais, ça va nous faire le vivre, puis c'est un petit peu. Det är ju en bra sån dag på polisen. Nu får du ju om det kommer att köpa fler i slangen. Nej, det är den där med automatkiken. Den som går med 100 000. Jag ser en sån som jag har. Fyra strappar med 2013. Vad har jag betalt för det? Ja, men det utstyret du har så har du betalt 1 000 kronor mer än du betalt. Om man går ner och 30 000, men jag har 28 000. Men det var så, ja. Men de har fått ned CO2-utslippet fra 165 gram per meter, eller hva det de regner, til 140 gram. Og det var nok det. Det var, så det er staten som har finansiert det. Var det staten? Ja, det slår opp avgiften. Ja. Så, for det der dekket med bilen kostet det samme. Man gjør han i bilen så mye billigere. Men så vet du, du fikk jo, så han sa, du fikk jo kroken, og vinterhjula, og motorvarma, og metallitlappet, og det fikk jo pluss pluss, og det får du jo knuller. Og bror, han var i Tromsø og kjøpt, han har jo byttet, han har jo kjøpt en master. Ja, det var det jo ikke snutt. Og det var bror, kan jeg se det for, han var jo ikke snutt. Jo, han er nok ute, jeg tror han er, jeg tror han var en av Gunnar, han bøtt. Eller det er Asbjørn, men det er Asbjørn. Du sier sånn, så var han en av guttene. Og nå kan han ha besøkt ham. Det måtte han kjøpe, hvilke hjul han så dyr det har kjøpt bilen. Det måtte han på en annen. Unna plass å kjøpe. Her er bilen, her. Her er hjulene maker. Hva? Det er fint. Ja, det er begge det. Ja, det är det på min och det var en gång i världen. Det gör man ju aldrig i helvete. Ja, det var någon som snackade om man bor här med automatgiran. Så, och, med giran, så, det var någon som snackade om att det var någon som har drägg och ätit. Så vet du, den här antiskränsen. Ja. Så man, bil ska ju inte spi. Nej. Han sjokket sin i, men det gjør han jo selvfølgelig uansett. Det er sånn, det er som jeg sa, så kjører jeg lykst det. Så man får motstand, så begynner han å ta den her som tog. Han skal ikke slå løs. Altså han føler det, han skal ikke slå løs hjulet. Det er det som mest er motorkraft. Han tar ned så mye motorkraft, og det synes han bare kan ikke trene. Så manuelt slår en av. Med en gang du kjenner det, har han mest motorkraft, og bare trøkker en knapp. Jag kommer slå det av. Nej, det är en bryter. Ja, men jag kan, är det gira? Nej, det slår av det där, det så kallade ESP-system. Okej. Du slår det av. Antiskrädsel. Antiskrädsel, ja. Allt det där. Ja, det stämmer. Det är det där. Ja, helt många. Alltså, då är han sån som normalt. Ja. Då får han kraften tillbaka till hjulen. Men då kan du risikera sig för att han slår lös och blir spinn. Ja, eller om han inte rättar sig upp. Det är för att det var lys i det där. Jag har ju lagt så mycket märsket händer där. Det var lys i den där lampan. Han spiste frukost. Stora gutter går bananas. Stora gutter går bananas. Såg du det där programmet? Ja, det är ju något smink. Det är ju det här med gråbröd, det är inte gråbröd. Och så vidare och så vidare. Och så köpte jag också. Nej, det är inte. Och svinet köpte som man har farligt. Ja, svinet köpte. Och kukött. Och kukött. Nej, nej. Och blir det av kukött. Ja, det är inte värre också. Det är bara också som är klart. Ja. Det var det. Nå hjelp meg Samplina. Ja.
som vintertida, sommertida, at det blir lysere. Lenger, både om morgenen og kvelden. Försäkta att man inte spasserar ut för kajkan. Ja. Bokstaven i tal får sig en kolldjur. Ja. Boots.
backa lite grann. Där är saxbilar. Det står ju här. Men något där ska vi bygga så det är mot på 135 famnen. Så står vi ju för här har vi ju saxbilar. Så vi står ju med trädet med halvparten inför saxbilar och halvparten utför saxbilar. På så vi har ju en du ser ju här på Olexen här. Det är en framme klockan. Nu regnar hon ju ut kvartid så någon lunja vi. Ja, nu har ju Cecilia klockan. Det står ju 8:42 men vi är ju framme 7:42 så men ja, en liten timme. Vi har ju, till vi är över den, har vi 6,5 mil. Då står vi i öst-väst. Här är ju grunnlinjerna. Jag står på sån en, står på, de där sträckarna här, de står på 33 grader. Så det, där, det är ju något som han regnar ut kölden här. Så,
så vi står ju på en sån nord-nordöst. Ja. Ja, på sånt där. På tvärra i backen. Alltså, för här är backen går. Jag blänkar den här. Det vill ju bara. Har en korg. Den här AIS-en som blänkar. Ja. Jag önskar den inte. Fiskekärr, är du på kanal 8? Ja. Fiskekärr är här, ja. Du, har du satt i ditt kompasslinje? Du har ut här igår kväll här och kan larma här och så vet jag. Jag har inte några kurs på. Jag har kurs som är brun och farta, men det är inte helt inga. Jag är borta. Jag vet inte, du var borta i det här. Kan vara att jag kommer upp så att jag kanske har snö på det, men jag vet inte. Det kan vara något annat så klaga allt. Ja, god dagen. Ja, då vi har plåntis i flera dagar, men det här sist vi var ute, det är klart akkurat att de har satt huket för dem. För de kuttar ut, och på tur på landet var det inte stadighet med flabba på skytten, så jag hör ju en kompassställd, så det är inte en kompassställd, så jag har ju reserver här och säger så. Det kommer riktigt sant. Det måste man skifta om, men det är så länge vi har brukt dem, det måste först bli tanken hos när jag gjorde det. Så, det här var mycket då. Hermod var också, naturligtvis för Hermod. Han måste ju styr för vann. Han var lite grann senare i sättningen. Det var som blått upp den sista dagen. Men nu är han inne, akkurat nu ser han inne. Så vi får nu se. Fungerar. Jag ska inte blada mycket den här gången. Den styr ju förstår vi mycket gott.
han lös. Thank you.
fan vad jag gör.
kulla har ju en 10 minusgrader. Om hon blöter sig så blir det en jävla lejning. Men jag hänger ihop, jag är lyxfarlig. Skriva honom. Då kan jag väl spänga honom på lite väl. Så ser vi som att det är för 14 vid någon träning här. Det är stor då för. Vad den har till hjälp den där då? However. Ja. Det får jag inte fel att det hugger ska jag inte. Innan. Vad som hindrar fuggen nu att äta på linan när du brukar? Han vet inte om det ryggen? Åh, ja, så. Ser du ju att gå? Ja. Men där står det. Det är ju som... Någon har ju ditt och någon har ju datt. Det är ju aktivt. Gamla handskap.
Jag hiv och dragga nu så kan det bli stormans framåt. För att ge mig fart. Ja, ja. Bara så du är klar om det. Ja, ja. Thank you.
Ja, efter sex stampar Lina har satt så må hon vara kvalificerad för en smörgård.
Ja. Öjna har vi dem som en trekkinghorisont i dag. Då var jag förnöjd. Ja. Fint va? Nydelig. Ja, vi ser att det är fint. Just det. Vad ser vi inte klart på? Nej. Idag.
Yes, we're very young. Så hamnade vi i samma bulen. Ja. Står ja. Och det gick på havet. Ja. Lite hyssa. Ja. Går du hyssa här? Petter. Hyssa. Och säg vad du har varit helt. Thank you.
tryck framåt. Ja, du vet, det er jo 3,5 liter. Da må vi vente til det blir en flør å henge mer oppe. Så får vi det faen ikke opp igjen av trappa. Ja, ja. Vi ser, jeg skal komme. Det är bara, bara att vara hast. Nej. Det är bara som en charmör. Det är bara när det är kvinnfolk på ryggen. Det var en blodshast der. Ja. Jeg vet ikke hva vi kan kalle oss. Det er vel det der, vi er vel av denne typen. Det er vel type gamp, altså. Ja, vi er vel av denne. Havregamp. Ja, havregamp. Døla. Dølahast. Der var noen i Kristianferd, jeg hadde levet. Petter, nu blir det väl en god middag när du kommer hem, och så blir det väl, det blir väl en god middag när du kommer hem. Vet du vad vi ska ha till middag? Och så en par timmar på 40 rum i god stol. Ja, först på sofa. Ja. Ja. På 40 rum. Ja. Ja, men först ska jag stekt kvitta idag. Åh, kvittfilé. Ja, det var sprøtt.